Hej, nu har tjejerna precis åkt, eller ja, de åkte för en stund sedan. Och ja, sen kollade jag på OS och lite. Sverige tog 2 medaljer och jag satt på alla där och var skitnervös. Ja, nu låter jag helt dum i huvudet, men jag satt och var skitnervös. Men Sverige tog guld i alla fall. Ja. Jag har lugnat ner mig nu i alla fall. Bara så ni vet, men ja, nu är jag ensam, det är lite tråkigt. Men det blev i alla fall en jättebra kväll, tycker i alla fall jag. Och ja. Ja. Hej då.